Jag typ gjorde en fräsch bort. Kom igen då. Du är så inferior. Titta bara på. Så kommer den där jävla svarta katten. Helt nej, fuck. Aj, what the fuck. Han är osynlig. Han är osynlig med drack. Sen drack. Oh my god. Yeah. Victor, oh, Victor, se upp, ja. Se upp. Ja, ja, ja. No one can take me. Cross, cross. Kom igen då, Sidious. Somebody I will show you the power of the tiger. Yes. So what do they are throwing fishes at you as tribute.